Checking out. Vi avbryter affärsvarelsens sändningar för ett litet tal från 30 sekunders coachen. Vi har fått hjälp av insidan nu av en planta, en liten tomatplanta som heter Linda. Tack Linda. Och bryta affärsvarelsens sändningar. För jag måste ju frita Kevin. För han har gjort exakt samma sak för mig. Tror jag i alla fall. Och hur gör man det, undrar du då? Hur tar man sig in i ett imperium av växter för att sen ta loss sin kompanjon? Jo, det ska jag berätta för dig idag. Hur man lär sig sådana här saker och lite tips på hur det funkar. Så det jag har gjort hittills, det är att jag har taktik som jag skulle säga i stort sett felfri, fläckfri, fri från alla möjliga saker. Jag tänker nedsänka mig själv i ett helt badkar med Roundup, eller jag har redan gjort det faktiskt. Jag kan väl säga att det kliar lite. Skinnet börjar komma av på vissa ställen och sånt, men Roundup, det tål ju inte växter, så de kan inte komma i närheten av mig. Samtidigt som jag har en sån här... jag läste i en bok att det handlar om överraskningsmomentet, så jag har inte planerat någonting, utan jag tänker storma kontoret nu direkt bara. Sådär, hej och hå. Och då tror jag att överraskningsmomentet kommer att fungera som bäst. Det var allt från gräsrotsrörelsen. Bort med affärsvarelsen. Länge leve 30 sekunders coachen. Det känner jag.